Då så, välkomna hit till presskonferensen efter matchen Frölunda-Växjö. Det är Växjö som vinner 4-2. Vi ska lyssna vad tränaren har att säga och vi börjar med dig Jörgen. Vad säger du så här direkt in på? Tack, jag är jättenöjd givetvis. En fantastiskt fin match genomförd i Göteborg där det brukar vara tufft. Tycker vi kommer ut sist och där, kanske första perioden. Sen så tycker jag vi har 10 minuter där vi är nöjda med spelet. Och sen sista 5 i första perioden igen tar Frölunda över tycker jag. Andra perioden liknande matchbild. Jag tycker att vi inte riktigt får spelet att stämma mer än i halva perioden kanske. Kommer ändå ur den på ett bra sätt. Och i sista perioden så tycker jag att vi spelar väldigt, väldigt bra försvarsspel. Väldigt, väldigt bra kontroll på grejerna. Vi kontrar någon puck och är såklart effektiva när vi får målchanserna. Jättekul för Adam igen. Spelar jättebra. Jag tycker försvarsspelet är lysande. Sätter vi hela matchen. Powerplay levererar denna chansen vi hade. Och väldigt, väldigt nöjd att komma hit och spela en totalt sett en gedigen 60 minuters hockeymatch mot Frölunda. Har du några frågor till Jörgen? Nej. Roger? Två delar av matchen tycker jag är väldigt tydligt för oss. Första 30 är jag spelmässigt jättenöjd med. Tycker vi har tålamodet i matchen då att spela försvarsspel. Jag tycker att vi skapar väldigt många lägen. Vi har ett bortdömt mål, vi har ett skott i ribban, vi har ett skott i stolpen. Och det känns som att killarna där och då verkligen vill gå på knockout och avgöra matchen. Sen hamnar vi i en dråplig situation när sen tappar klubban pang och så står det 1-1. Och vi klarar inte av de här mentala kallduscharna idag med bortdömt mål, med skott i ribban, med det 1-1 målet, med studsen för 2-1 målet som är... Det är oerhört svårt att göra någonting på den pucken. Det är sånt som uppstår. Helt plötsligt så är det 2-1. Och sen efter det så tycker jag inte alls känner igen mitt lag. Men jag tycker att det skapas någonstans i mitten av andra perioden så tappar vi tålamodet och börjar bjuda Växjö på mycket spelvändningar. Och det kändes som att vi hade energi för att gå för den här knocken där i mitten av andra perioden och inte hade det tålamodet att spela alla 60 minuter. Och väldigt, väldigt frustrerat i Frölunda idag. Laget, spelarna vill komma ut och spela på ett helt annat sätt inför sina fans och vill ha resultaten med sig. Och i den här jämna, täta ligan så kan man kan inte ge bort 30 minuter på det här sättet. Då förlorar man mot alla lag. Så enkelt är det. Ska vi ta någon fråga? Vi pratar om studsen där före 2-1, men lite övermod av Filip när han ska försöka sparka med sig pucken, eller är det bara otur? Får ursäkta mig. Hur ska du lösa den situationen? Kanske med klubban. Okej. Jag bara frågar. Nej, jag om det är bra så kan jag ge det tipset. Du vet vad jag gör på det sättet, bara fråga bara. Nej, men alltså... Hockey går jävligt snabbt, alltså det är massor med små situationer där ute, så att det... Den studsen blir avgörande idag, men långsiktigt så tror inte jag att jag ska börja träna mottagning efter sarg med Filip Johansson. Jag tror att vi behöver lära oss att göra det här tredje målet och ha tålamod att vi ibland behöver använda alla 60 minuter för att måla på för att skapa de här, för att göra det här tredje målet som gör att man också kan överleva en sån snedstuds. Och det tycker inte jag att vi har mental energi att göra idag. Ska vi nöja oss där? Tackar vi Jörgen, Roger.